Ik meen dat Noord-Duitsland of Limburg al wiet weg was. Nou, in deze overlevering overbruggen we 500 jaar spraakverandering. En meer dan een jaar terug vroeg ik Dreesween of die zin had hem mee te doen met een experiment. Een spraakexperiment. Zeker je Zweeds, ik er gewoon Twijns. En dan kijk ik hoe goed dat elkaar kan verstaan. Nou, en hoe goed als dat was, dat zal u nog verbazen. Wat één punt. Ik ga zo 1,5 uur aan materiaal en ik heb dat terug moeten knippen na 1,5 uur. Want zo lang luisteren jullie toch niet. En mijn dag na 1,5 uur snap je het punt ook wel. Namelijk, dat je met plat, dat is weer een keer in. Hij mag ook weer lusten. Hallo Erik, kan je me horen? Ja, nu kan je horen. Ja, als ik terug op volume. Oké, het ligt het ogenblik. Dus ik heb interessant dat zei. Ja, ik ben heel benieuwd of wie mekaar verstoort. Wie een ander verstoort. Als het niet wil, dan ook even goede vrienden, dan is dat helaas niet anders. Dan is dat maar zo. Maar het is denk ik een keer een mooi experiment om te zien of wie na 500 jaar nog altijd Zweeds en Neder-Saksisch met elkaar kunt spreken. Ja, verstel. Du talade om att du hade studerat norska, nordnorska. Jag vet inte direkt hur nära dialekten i Nordnorge är med min dialekt som är från Skåne. Okej. Nu måste jag säga, jag har afgelopen zaterdag, lördag, heb ik gesproken med en andere jongen uit Zweden. Okej. Maar ik kan die beter verstaan als hem, moet ik zeggen. Ah, oké. Ja, att det finns många olika speciella förhållanden som är svåra att förklara. Bland annat finns det dialekter i Norge, bland annat i Sörlandet. Alltså Stavanger, Bergen och i de trakterna som ligger ganska nära den skånska tonmelodin. Och det är samma melodi på den danska ön Bornholm. Men kun på Bornholm. Endast på Bornholm. Inte i övriga Danmark. Okej. Men I själv komt ut Sweden? Of, ja, want die heet Hansson. Dat is een Zweedse naam. Dus. Det stämmer. Hansson är mitt namn. Och du kanske känner till hur det är i den svenska historien. Att fram till ungefär 1870 hade vi patronomiskt system som innebar att fadern gav faderns förnamn var relevant för efternamnet till sonen och så vidare och så vidare. Så egentligen skulle jag heta Erik Bengtsson. Aha. Och min son heter då Daniel Eriksson. Men det gäller inte längre. Okej, men ja, det är dus nog hetzelfde system als in Island. Precis, där de fortfarande applicerar det som på Island med även för kvinnliga namn, med då med dotter. En intressant aspekt som har kommit upp i Sverige de sista 10-15 år sedan är att många kvinnor, yngre kvinnor, de heter inte längre Andersson eller Hansson eller Svensson, utan de använder det isländska systemet och tar nya. Det är ganska enkelt och inte komplicerat i Sverige att byta efternamn. Och de ändrar sina efternamn till som är baserat på deras faders namn. Så om det är någon till exempel som heter Linda Andersson och hennes far heter Carl, då bestämmer hon sig för att heta Linda Karls dotter. Okej, dus dat is de nya mode in Sweden. Det är ett nytt mode i Sverige. Ja, mode. Det, jag kan inte säga att det är alla som gör det, men det är många som gör det. Just en viss generation. Och sedan kan man ju ställa nästa fråga.
om de gör det när de är 20 år och sedan gifter de sig. Behåller de sitt namn eller tar de makens namn? Det är en intressant fråga. Eller att de kanske bestämmer sig för att få ett nytt gemensamt namn. För i Sverige som sagt är det inte så särskilt komplicerat att ändra sitt familjenamn. Du kan gå till Patentverket, till Patentmyndigheten. Och de har en förteckning med namnförslag som fortfarande är fria, som fortfarande är lediga. Och du känner till många svenska namn förutom son, och många namn är naturnamn. Till exempel av träden, av sjöarna, av bäckarna, av himmelen, till exempel Lindqvist eller Björklund. Ja. Okej, en maar ik weet dat ze in Zweden ook heel druk zijn met het genderneutrale pronomen. Precies. Maar wat doet ze dan als, als de, dan kan je niet meer zeggen Andersson of Andersdotter, maar wat wordt het dan? Ja, det är en bra fråga. Alltså det var faktiskt så att fram under den tiden som det var patronymiskt system så var det precis som det är nu, att döttrarna, alltså en som hade Anders som fader, han heter då Andersson, pojken. Och flickan heter då Andersdotter, men automatiskt med giftermålet när de gifte sig tappade hon Anders dotter och hette då samma som sin nya man, som maken. Ja, så man kan dels säga att det är ett modernt påfund att det är många yngre kvinnor som tar det här med dotter, men det är inte så modernt, för det fanns redan fram till 1890. Ja. Och jag vet inte, man kan ju debattera om det är feministiskt eller inte feministiskt, för det är ju pappans förnamn, inte mammans förnamn. Ja, så, men det är intressant att se, och jag vet att det finns många som gifter sig, många unga par, och de bestämmer sig för att ta ett gemensamt nytt namn. Så om hon heter kanske Anders dotter och maken heter Nilsson generellt, eller kanske Nilsson för att hans far heter Nils, men det är inte så vanligt bland man. Och de bestämmer sig för att ta ett nytt namn, som de till exempel kan gå till Patentverket och fråga om ett förslag, om en rekommendation. Eller de tänker ut själv, vi har ett förslag. Är det okej? Eller är det lite suspekt? Så det är som sagt mycket, mycket enklare att byta namn i Sverige jämfört med till exempel Tyskland är mycket, mycket komplicerat. Ja. Men i Sverige är det ganska lätt att byta namn, för det är många människor som vill vara speciella. Om det är många som heter Andersson och Johansson och Svensson och Nilsson, så är man, och du har ett vanligt förnamn, till exempel Peter Andersson. Det finns tusentals, till exempel. Mitt namn är också ganska. Men det gäller naturligtvis över onze språken. Een mythe verstaan, gebruik je dan uw Hoogduitse kennis? Mm. Of denk je van, het ligt er toch net niet helemaal op? Du menar om man verstår högtyska i Sverige? Nee. Als i, du, mij hoort. Ik kan verstaan dat, ja. Luister je dan met, maar zo te zeggen, met Zweedse oren of met Hoogduitse oren? Troligtvis med svenska öron, men jag är lite förbelastad. För i och med att jag pratar och förstår tyska, och dessutom är jag född och uppväxt i Skåne, i södra Sverige, så jag har fått mycket inflytande ifrån danska och mycket som jag kan jämföra danska, svenska och min dialekt skånska.
Och det jämför jag då med tyska. Och dessutom lite sådär som hobby tittar jag ibland på platt tysk television som kommer från Norddeutsche Rundfunk. Vilket då jag förstår kanske 75% av det som talas där. Så jag är lite förbelastad och det är kanske svårt att säga, att ge ett generellt besked att svenska generellt förstår dig från det svenska perspektivet eller tyska perspektivet, men jag tror nog att från det svenska perspektivet, om man har lite erfarenhet av de nordiska språken, ja, jag tror inte att man behöver kunna prata tyska för att förstå ditt språk. Ja. Om man är lite observant på att svenska, danska, norska, de har många, många kopplingar, men en del falska vänner också givetvis. Ja. Mm-hmm. Så, men om man är lite observant, alltså jag förstår dig, jag skulle nog också förstå dig hur bra som helst, även utan mina kunskaper i tyska. Alltså jag tror nog att det skulle vara relativt enkelt, relativt okomplicerat. En pratar nu skånsk dialekt med mig av Stockholms? Jag pratar skånska nu. Jag pratar skånska. Okay. Jag kan ge dig ett exempel på samma mening på skånska och sen samma mening på stockholmska. Mm. Ska jag tänka ut lite grann här nu. Det tar ungefär 4 timmar med tåg från Malmö till Stockholm. Det var skånska. Mm. Det tar ungefär 4 timmar med tåg från Malmö till Stockholm. Okej, det täckte ungefär 4 uur med en train från Malmö till Stockholm. Precis, exakt. Och om jag säger det på stockholmska säger vi det tar 4 timmar med tåg från Malmö till Stockholm. Mm-hmm. That's sing mer. Det är sing mer. Det sjunger med och du har en annan melodi och Stockholmsdialekten, eller man kan säga så, Skånedialekten, den skånska, då har vi ofta i slutet av meningen, av satsen, går vi ner med tonen. Mm-hmm. Men på stockholmska netas, går det upp. Netas vi. Precis. Ja, netas vi. Precis. Ja, så det, man hör en viss skillnad, men det finns många, många dialekter i Sverige och vi förstår alltså ömsesidigt 95% av alla dialekter. Det finns små dialekter som är lite isolerade. De är svåra att förstå. Alltså till exempel på alltså riktig gotländsk dialekt, om du har hört om någon gång. Det är ganska extremt. Mm-hmm. Men annars är det inga problem. Ja. Men nu is het för mig och nu sitter jag till twifelen. Want ik versta u heel goed, maar is dat nou omdat het zo op mijn plat ligt, of is dat omdat ik Noors kan? Det är en bra fråga, intressant fråga. Yeah. Men alltså, yeah. jag tror nog att dina kunskaper inom norska är en fördel, är till hjälp. Mm, ja. Ja, sowieso en fördel, ja. Och man kan inte heller, som jag sa i början, att man kan liksom inte jämföra angränsande dialektområden, för just den här språkmelodin vi har i Skåne liknar den språkmelodin som finns i vissa delar av Norge. Och vilket då är, man tycker först, det är mycket, mycket märkvärdigt, men det är inte så märkvärdigt om man tänker tillbaka 500 eller 800 år när det var liknande språk, liknande dialekter. Man kan ju inte prata om språk, för det, du vet hur det är, språk och dialekt. Ja. Det är ett sånt där ämne som man inte kan definiera exakt om det är språk eller dialekt. Men som sagt, jag vet många svenskar som har svårigheter med danska, men alltså förstår ingenting. Och det som händer då är att svenska och danska kommunicerar på engelska. Vilket jag aldrig
kan acceptera eller förstå. Ja, alltså, vi försöker alltid, jag försöker alltid med att prata svenska, med danska och samma med norrmän givetvis. För vi har ju 95% samma vokabulär. Den andra sveten jag sprök, den säger också, he kon mi bättre förstå as denen. Ja, det kan jag tänka mig. Det kan jag tänka mig. För det ofta är det så, om man tittar på språken så är norska och svenska, de ligger närmare varandra. Det är mindre distans än från danska till svenska. Ja. Men det är en, vad ska man säga, det är en vanesak. Alltså hur ofta man exponeras för språket och hur ofta man måste lyssna på danska och prata svenska med en dansk och dansken svarar igen. Och då märker jag helt tydligt att om jag tänker tillbaka 40 år så hade vi i Sverige bara 2 tv-kanaler. Men i Skåne hade vi en dansk tv-kanal också. Mm. Ja. Och sen kom det en till. Så vi hade 2 danska och 2 svenska. Och det var mycket, mycket, vad säger man, lärorikt och mycket givande för mig att lyssna och titta på dansk tv och lära mig olika uttryckssätt. Och så det är egentligen bara en inlärningssak, en vanesak. Man måste lära sig att lyssna, och givetvis är det enklare när man är barn och man är 8 år eller 10 år när man är 30. Men det är alltså en vanlig sak, helt okej. Okay. Och därför tycker jag att det är synd när svenskar eller när skandinavier pratar engelska med varandra. Jag tycker det är lite det är fel väg. Mm-hmm. Ja, vi har iets soortgelijks. Vi i het oosten van Nederland kunt ook Duitse televisie ontvangen. Okay. Mm. En dus ja, wie woont aan Kutter aan Duitsland? En wie kriegt ook nog eens Duitse media met? Mm. Dus we kunnen ook Hochdeutsch reden, dat is geen probleem. Dat is einfach so umschalten und dann geht das. Aber ja, als ik dan wel eens in het Westen kom, in het Westen van Nederland, Leuven staat niks van Duits. En dan denk ik van, hoe kan dat? Het is hoogste, het is zowat hetzelfde. Het is, ja, kwestie van een ander accent. Mm. En zo is dat volgens mij ook met, ja, het is meer exposure. Dat is het hele punt. Daar reden te me. En hoe vaker hij het hoort, hoe makkelijker, hoe lichter het wordt te verstaan. Absoluut. Ja, dat, ik merk het nu ook met u, dat het met u veel makkelijker gaat als met de andere jongen. Maar ja, dat heeft denk ik ook met te maken met afstand. Mm. Ik weet even niet hoe het heet van danken. Maar ik kom dus uit Zuid-Zweden, als ik het goed begreep. Mm. En dat is wie je kutte bij. Ja, ja. Dus ik denk, dat we dit alle wekken moeten doen, dan maken we daar een heel, dan maken we dat standaard en dan zou je zien, dan krijgen we één grote spraakruimte. Waaras, ja, het Scandinavisch en Neder-Saxisch met elkaar samen kunnen werken. Oh ja, alltså definitivt. Alltså jag är definitivt en förespråkare. Dels för att skandinavisk kommunikation ska vara på svenska, danska eller norska. Och det finns ju givetvis ingenting som talar emot att man kan tänja ut det till söderöver eller sydväst och verkligen våga ta steget. Just med Niedersachsisch eller då platt tyska eller andra, men om man ser gamla kartor där det pratades platt tyska i hela tyska Östersjöområdet, alltså ännu längre bort, så det finns fortfarande möjligheter, och jag märker det också till exempel när jag har varit på Bornholm. Jag kan prata med en dansk från Bornholm och hans Bornholmsdialekt, och det är alltså ännu enklare att förstå honom än att förstå en dansk från Köpenhamn. Och där ser man ju då kopplingarna. Så givetvis är det alltså absolut möjligt att kommunicera som vi gör nu på ett gemensamt
Skandinaviskt, germaniskt språk. Ja, ja, en hoe klinkt dat dan? Of is dat per gesprek anders? Want je hebt het nu al Skandinavisch, een soort tuskenspraak. Of begreep ik dat niet goed? Heb ik dat misverstaan? Of? Du menar om det finns många tyska ord i skandinaviska språk? Ja, dat wil ik ook wel weten. Maar ik had het nu over als een Noor en een Deen en een Zweed bij elkaar te horen komt, bij elkaar komt, dan ontsteed door een tuskenspraak, mellomspraak. Jag tror inte det, för tyska har i Danmark är det många som kan som pratar tyska beroende på gränsläget givetvis. Men i Sverige har tyskan sjunkit mycket mycket i popularitet i skolorna. Så det är nästan ingen som läser tyska i de svenska skolorna, vilket är kan bli ett problem kanske senare, för om man ser på den tyska ekonomin och den svenska ekonomin, svenska näringslivet är mycket nära knutet till den tyska marknaden. Så det behövs svenskar som kan tyska. Ja, och så jag vet inte om tyska kan vara till hjälp när danska och svenska ska kommunicera. Den närmaste vägen om man är bekväm, den närmaste vägen är att gå via engelska. Men jag tycker att det är en utarmning av språket. Alltså språket blir fattigare. Man tappar nyanser på vägen, ja, från danska via engelska till svenska. Och jag tycker inte det är någon bra lösning att prata engelska med nordbor, med skandinavier. Jag kan förstå det om man ska prata med islänningar. För isländska är det är för långt avstånd, för långt distans. Ja, då kan jag förstå. Eller med färöingar. Det fungerar inte att prata skandinaviska. Men danska, svenska, norska. Det är inga problem. Mm. Ja, dat was mina fråga. I tänkte nog att prata skandinavisk. Men vad är dan skandinavisk? Is dat een mengvorm of een blanding? Of? Nej, inte. Alltså det finns ingen standardiserad skandinavisk språk. Det man ofta tillämpar är att när jag pratar svenska med någon ifrån Danmark så vet jag ungefär vilka ord som kan vara problematiska för att de är falska vänner. Så de använder jag inte, eller jag använder äldre svenska ord som man inte använder i normaltal i Sverige på svenska, men jag vet att dansken förstår mig. Till exempel säger jag till dansken, är du tillfreds? Är du tillfreds? Att vara nöjd. Tillfreds. Och tillfreds, ja. Men på svenska, tillfreds är ett gammalt ord. Man läser det kanske i gamla böcker från 1800-talet eller gamla poesiverk och så vidare, men man säger inte tillfreds på svenska utan man säger nöjd. Men jag vet inte om dansken förstår nöjd, alltså säger jag, är du tillfreds? Och då vet jag, aha, dansken förstår mig och norrmannen förstår mig också, ja? Så det är alltså 95% normal svenska som jag använder, för att jag vet, aha, jag vill att dansken ska förstå mig. Det ska Om en annan svensk lyssnar på mig när jag pratar med en dansk, så kommer givetvis den svensken att märka att han använder märkliga, ålderdomliga ord och så vidare. Men syftet är ju, jag vill ju att dansken ska förstå mig. Ja. Så det finns inget gemensamt språk där man säger okej, jag kanske hör talas om det här interslavik. Det finns ett gemensamt slaviskt språk som man kan lära sig så att alla från Polen till Bulgarien och så vidare, att de kan förstå varandra. Men det är ju ett artificiellt språk som man måste lära sig. Ja? Men det finns inget skandinaviskt språk som är med regler och speciell vokabulär och så vidare. Utan det vi gör det är att vi använder våra egna språk till 95% kanske. Och vi beaktar
våra falska vänner till exempel. Ja. Jag vet inte alla falska vänner mellan norska och danska. Jag känner till en del mellan danska och svenska, precis när tyska och svenska, danska och svenska. Och så finns det säkert många fler mellan norska och svenska också. Många falska vänner. En så verkar det ook, denk ik, tussen ons beiden, min Neder-Saxisch, is slim beïnvloed door het Nederlands. Ik kan geen Nederlands, dus ik moet heel erg grauwen, diep gaan naar alle woorden, alle Neder-Saxische woorden, die ik bij u als heel natuurlijk horen. En ik gebruik nog voor mijn gevoel hele alle woorden. En dat is dan standaard Zweeds. Mm. Of nee, of ja, schone Zweeds. Oké. Ja, dat is heel bijzonder om te horen. Ja. En inderdaad, wat hij zegt. Als ik uitwisseling heb met Platduitsers uit Duitsland. Heel vaker denk ik zelf van, dat is een heel lokaal woord. Dit is zo'n lokaal woord. Mm. Dat kent ze vast niet. Dat kan ik vast niet gebruiken. En dan gebruik ik het toch. En dan zeg ze, ja, dat woord ken ik. En dan blikt dat. Wat is het ouderdomlijk woord, kan je? Also, som eldere Nedersaksische porter? Nee. Wat is het ouderdomlijk woord? Ook met jonge sprekers. Maar wat bij u nog heel normaal is, is bij ons ouderwets. Is bij ons ollehaftig. Maar ik weet niet, net als ie, wat waar en niet ollehaftig is bij den anderen. Dus dat is, dat moet we uitvinden. Dat is lastig te bepalen. Ja. Je moest de vraag aan die. Hoe plattyska, Niedersachsisch och holländska. Hur gör du och andra som pratar Niedersachsisch? Hur gör ni för att avgränsa ert språk, er dialekt ifrån den officiella holländska? Finns det något inflytande från holländska som ersätter traditionella ord på Niedersachsisch? Eller hur fungerar det? Ja, det är en goede vraag. Ik denk dat het ook een bepaalde, ja, er moet een knop, een taster moet ummen in kop. En ja, het is vaker zo, plat en Hollands linkt heel dichter bij elkaar. Maar het geeft een aantal, zo de grammatica is net iets anders. De uitspraken is heel anders. Totaal anders. En wie hebt nog een zameling oude woorden? Die lus staat van het Hollands. En ik denk, wat hij bedoelt, is er een vleunige overgang tussen het Nederlands en het plat. Ik weet er wel heel duidelijk, hier spreek ik Nederlands en hier spreek ik plat. Daar zit wel een duidelijk verschil tussen. Maar wat hij wel verneemt, is dat het Neder-Saksisch heeft een slechte naam. Dus de ouders spreken geen Neder-Saksisch meer met de kinderen. Maar ze kunnen ook geen goed Nederlands. Dus dan kreeg hij Nederlands met een sterk Neder-Saksisch accent. En met Neder-Saksische uitdrukkingen erin. Neder-Saksische grammatica. Dan moet ik even denken aan een voorbeeld. In plat. Als ik met de fietsen ga, met mijn vaderhad, en I get a flat tire, dan zeggen we in plat, ik heb een bandlek. Oké. Ik heb een band, dus dat is dek. Ja, dek. Ja. Maar in groot Nederlands is het, mijn band is lek. Oké. En in slecht Nederlands, dus Neder-Saksisch Nederlands, verbasterd Nederlands, is het dan, ik heb de band lek. Ja, het zit heel dichter bij elkaar, maar het is wel zo gauw als iemand besloot, nu ga ik
Neder-Saksisch praten, dan is dat duidelijk. Dan is het echt anders. En Deens heeft dat, Zweeds heeft dat niet meer, maar we hebben nog woordgeslagen, drie woordgeslagen. Dus mannelijk, vrouwelijk, onzijdig. Ja. En dat heeft ook invloed op hoe als wie meervoud maakt, hoe als wie adjectieven vervolgt. Dus den, man. De, vrouwen. Dat, kind. Terwijl in het Nederlands is het de man, de vrouw, het kind. Als wie mannelijke woorden hebt en wie wilt die in het meervoud zetten, dan krijgt hij umlaut. Dus den hond. De heune. Oké. Vrouwelijke woorden krijgt in meervoud een N. De vrouwen. De vrouwen. De vrouwen. Verstel, oké. En, ja, en met onzijdig is het ook weer anders. Maar dat heeft ook weer met klank te maken. Ja, en de grammatica is net iets anders. Dus ja, wie hebt een eenheidspluraal? Dat hult in bijvoorbeeld ik werken. I werkt. Wie hebt geen doe meer? Dus doe werks. I werkt. Doe werks. He, ze en het werkt. Wie werkt? Ja, ja. I werkt. En ze werkt. Oké. Of de. Of de, precies. De. Tredje persoon plural, ja. Maar det är ganska, jag märker att det är ganska stora skillnader mellan Nidersaksisch och officiell, alltså höghålländska, alltså det officiella språket. Så det är stora skillnader, men jag ser att det finns många, det finns en gråzon emellan, där det är lite holländska, eller holländska med Nidersaksiska uttryck eller grammatik eller ja. Hur ser du chanserna för framtiden? Vad finns det för möjlighet att bevara och att utveckla Nidersaksisch? Bevara? Ja, dat is inderdaad het zwaarste punt. Want zoals ik al zei, Nedersaksisch bud geen toekomst. Dat heeft, tenminste, dat denkt ouderen. De oude lui, de vaders en moeders, die denkt plat of Nedersaksisch. Ja, ja. Dat is slecht voor uw hersens. Dat is de uitspraken geef u minder aanzien. Geef u lagere status. Ja, lagere status. Ja. Nou ja, en ik probeer juist te laten zien met dit soort experimenten dat we dat internationaal kunnen gebruiken. Ja, jo, givetvis. Jag menar, ett argument är ju att det är definitivt lättare för skandinavier att förstå Nidersaksisch än att förstå holländska. Okej. Okay. Ja, definitivt. Den reed med in de böken, den reed bovna aan de podcast straks. Dat is een mooie quote om met af te sluiten, denk ik. Want, precies. Ja, ik wil u bedanken voor de tijd. Ja, het mooie gesprek dat we gehad hebt. Het ging beter als dat ik dacht. Ja, mycket bra. Tack så mycket för inbjudan också. Det var väldigt intressant experiment. Och det är som sagt alltid intressant att prata om språk och dialekter. Ja, alltid. Maar dat is ook ons beroep. Dat is ons. Precies. Onze dagelijkse kost. Nog één vraag. Ja. Op een schaal van 1 tot 10. Ja. Hoe groot kon ik me verstaan? Någonstans mellan 6 och 7. Ja. 6 och 7. Okay. Mellan 6 och 7. Alltså närmare 7. Alltså 68,2. Okej. Okay. No, alltså relativt bra. Alltså ungefär 2 tredjedelar kunde jag förstå direkt. Och när det är ett sammanhang, en kontext, så kan man ju tänka ut, okej, då är det nästan som man kommer fram till målet. Det är vissa olika tillfällen där jag inte kan veta så där exakt hur du menar, men om du ger ett sammanhang, kontext och allting, så är det givetvis enklare än om du bara ger ett ord eller en mening.
Så är det alltså kanske någonstans 70 upp mot 7-8 någonting. Ja. Men alltså generellt skulle jag säga mellan 6 och 7. Och vi gick över förväntan och jag är mycket, mycket glad över att vi testade detta. För jag har inte direkt haft eller någon kontakt alls med Niedersachsisch hittills. Mm-hmm. Men det är alltid intressant att jämföra. Och just tvåspråkiga konversationer är väldigt, väldigt spännande. Inte bara för oss, utan även för lyssnarna. Till den lyttare. Ja. Det är mooi om att höra att det kan. In korte samenvatting, hij zegt tussen de 60 en 70% kon hij goed verstaan. Mm-hmm. En de rest kon hij afleiden uit de context. Ja, precies. En nou helpt het waar dat ik ook een beetje Noors kan en hij een beetje Duits. Dat helpt natuurlijk. En dat is ook weer een spraakstrategie dat hij teruggriept op de gemene deler, zeg maar. Dat wat wie deelt. Precies, de gemeenschappelijke delen. Ik vind het heel interessant. Ja, ik denk dat we de duur zijn. Ik denk dat het goed is zo. Ja. Ik wil u bedanken. En ik denk als we een dag met elkaar op zullen trekken, dat het totaal probleemloos zal lopen. Absoluut, absoluut. Uit een probleem. Ja, uit een probleem. Uit een probleem. Oké. Ja. Tack så mycket Martin, det var väldigt intressant och tack igen för att du tänkte på mig och för inbjudan till detta språkliga experiment över språk och dialektgränserna. Tack så mycket för uw tid och för uw intressanta bidrage aan ons gesprek. Ik söker nog Denen en ik söker nog Noren, maar dat is voor latere tijd. Als afsluiting wil ik toch gerne Johannes, Prochan, Mertzel en Irene Elmeroert nog bedanken. Jullie zitten er niet in, helaas, maar toch dank weer voor de mooie gesprekken. En natuurlijk Erik Hansson. Leu, dank weer en wie weet wat er nog meer van kunnen.